Hej och välkommen. Det här är en guidad avslappning för sömn. Börja med att se till så att du inte har automatisk uppspelning på YouTube. Om du stänger av den så slipper du väckas av nästa videos reklam. Så gör det bekvämt för dig. Hitta en bekväm kroppshållning och slut ögonen. Och börja med att bara andas. Bli medveten om hur du märker andningen i din kropp just nu. Vilka delar av kroppen är det som rör sig när du andas? Bara vara i kontakt med kroppen. Bli medveten om tyngden mot underlaget och allt annat som du kan känna när du andas. I den här avslappningen så kommer jag att be dig att förflytta ditt fokus till olika kroppsdelar, och ibland kommer jag be dig att slappna av. Ibland kommer jag ge dig suggestioner, bilder, föreställningar att pröva. Och det hör till vanligheterna att man kommer av sig ibland och börjar tänka på annat. Det kanske gläder dig att veta att det är ett tecken på att du håller på att somna. Så när du märker att du är någon annanstans i tankarna, så kan du bara lugnt komma tillbaka till min röst och fortsätta från där vi är då. Det är ingen som förväntar sig någonting av dig. Ingen som kräver någonting annat än att du ska låta öronen höra min röst. Eftersom att du förstår vad jag säger utan ansträngning, det sköter din hjärna åt dig. Så du kan bara slappna av och fortsätta andas. Och andas utan att andas på ett särskilt sätt. Bara låt andningen vara som den är. Och alla tankar på rätt och fel kan du bara låta smälta iväg. För i den här avslappningen så är det ingen som kräver någonting av dig. Ingen som förväntar sig någonting annat än att du ska låta öronen höra min röst. Det finns ingenting som du kan tänka, känna eller göra som kan förminska effekten av avslappningen. Det finns ingenting som du kan tänka, känna eller göra som kan förstöra för dig. Nej, det enda du behöver göra det är att låta öronen höra min röst. Och just nu skulle jag vilja att du förflyttar ditt fokus till toppen av ditt huvud. Kan du känna din hårbotten? Kan du känna hur det känns i det här området? Utan att göra något särskilt med den informationen, bara uppleva det du kan uppleva i det här området. Och låt nu din vilja att slappna av i det här området
får färga ditt undermedvetna sinne så att det kan hjälpa dig att slappna av. Och det kan kännas lite grann som att sakta dra av sig en polotröja. Som när den här långa halsen liksom trycker lite lätt mot huvudet. Samtidigt som trycket försvinner uppåt och släpper. Och när du föreställer dig det här, ja, lägg märke till hur det känns. Och bara vara med den känslan, oavsett vad det är för känsla. Bara vara med den nu. Och ta några djupa andetag. Förflytta nu ditt fokus till pannan. Pannan och ögonbrynen. Och bli medveten om vad du kan uppleva här. Vad du känner för sensationer. Om det finns ett tryck eller en värme eller kyla eller pirrning. Ja, det kan vara lite olika. Och gör nu samma sak. Istället för att bara slappna av så som du brukar, så föreställ dig att du skickar din vilja att slappna av som en signal in till kroppen, in till det undermedvetna. Och bara slappna av som du brukar. Med ditt undermedvetnas hjälp. Låt pannan få bli alldeles slät. Alla de här små och fina musklerna runt ögonen kan få slappna av. Ögonlocken slappnar av. Och nu skulle jag vilja att du tittar på baksidan av dina slutna ögonlock. Och även här bara lägg märke till vad du kan uppfatta med synen, även fast du har ögonen stängda. Kan du ana ett ljus från rummet, utrymmet där du befinner dig? Eller är det helt kolsvart? Ja, det är olika för alla. Gå nu vidare till näsan och munnen. Samma sak här. Bara visa ditt inre att du vill slappna av här. Och sen gör du så som du brukar. Och känn hur det känns när ansiktet slappnar av. Och låt käken få slappna av också. Låt det bli ett litet mellanrum mellan tänderna. Och gå till halsen och axlarna.
Släpp alla spänningar. Bara känn. Känn hur du har det. Låt axlarna få sjunka. Se till att de är naturligt låga. Låt nacken få slappna av. Och om huvudet vill gå åt något särskilt håll så bara låt det få göra det. Gå nu vidare till överarmarna. Samma sak här. Bara släpp alla spänningar. Bröstkorgen. Släpper alla spänningar. Lägg märke till kroppens vikt. Och slappna nu av i hela armarna. Gå vidare till magen. På samma sätt. Skicka din vilja att slappna av in i kroppen. Och så gör du som vanligt. Och du hör ord som jag säger. Och du kanske tänker vissa tankar om det jag säger. Och kanske undrar du hur mina ord påverkar dig. Kanske undrar du att om jag säger att du kan känna temperaturen där du befinner dig. Att solen är viktig för oss. Ja, det är lite konstigt. Men någonting som är mycket viktigt. Viktigare det är att ordet sov, det har du hört genom hela ditt liv. Du har hört det i olika sammanhang. Och faktum är att du hörde det när du var så liten att du inte ens förstod vad det betydde. Och du vet att ord har betydelse. Du vet att ord har en mening. Du kan lita på att hjärtslagen och alla andra livsviktiga funktioner sköter sig alldeles utmärkt på egen hand. Därför kan du tillåta dig själv att låta kroppen få bli ointressant för en stund. Ungefär som när du parkerar en cykel på en parkeringsficka eller ett sånt där cykelställ och går tillsammans med mig ner på djupare äventyr. För det är ju så att cykeln betyder lika mycket för dig. Det är bara det att just nu så är den behagligt ointressant. Och du flyttar din uppmärksamhet till dina tår. Och bara känn tårna. Utan att göra någonting särskilt, bara lägg märke till hur du har i tårna. Gå till fötterna. Hela fötterna. Samma sak, bara lägg märke till vad du kan känna. Vaderna, smalbenen kan slappna av. Och så även låren
rumpan och korsryggen. Och så låter du magen slappna av igen. Utifall det skulle finnas någon spänning kvar. Och sen ländryggen. Och på samma sätt bara skicka din vilja, din intention in i kroppen och släpp spänningen. Om en liten stund nu så kommer jag räkna från 10 hela vägen ner till 0. För varje siffra, för varje andetag, så hjälper ditt undermedvetna sinne dig att slappna av ännu djupare. Och den här nedräkningen från 10 ner till 0, den är väldigt symbolisk. Så att ditt undermedvetna sinne förstår precis vad det är som händer. Även om du kanske inte alltid vet det. Och det kan kännas som att kroppen slappnar av mer eller mindre automatiskt när jag räknar från 10 hela vägen ner till 0. Då börjar vi. 10. 9. 8. Kroppen blir tung, varm och skön. 7. Ju djupare du går, desto skönare blir det. 6. Du kan känna en värme börja sprida sig från mellangärdet och ut i kroppen. 5. Kroppen får sköta sig själv. Djupare och djupare. 4. Du har full tillit till att kroppen sköter sig alldeles utmärkt på egen hand. 3. Dubbelt så djupt. Dubbelt så avslappnad. Mer och mer behaglig i kroppen. 2. Andningen blir skön, tung och ljudlig. 1. Snart nere nu. 0. Jättebra. För varje ord jag säger så kommer ditt undermedvetna sinne att föra dig djupare in i avslappning. Och ju djupare in i avslappning du går, desto skönare blir det. Du känner det du känner och det kan kännas precis som vanligt eller väldigt annorlunda. Oavsett så är det ingen som kräver någonting av dig. Ingen som förväntar sig någonting annat än att du ska låta dina öron höra min röst. Och jag vill nu att ditt undermedvetna sinne flyttar din uppmärksamhet till en av dina tummar. Ditt undermedvetna flyttar din uppmärksamhet till tummen och till tumnageln. Och nu vill jag att du föreställer dig att någon du litar på finns där med dig. Det spelar ingen roll hur du föreställer dig det, om du kan se det som en dagdröm eller känna, tänka det. Eller bara bestämma dig för att det är så just nu. Men föreställ dig att den här personen trycker baksidan av en blyertspenna lätt emot din tumme, mot din tumnagel. Och lägg märke till att du, när som helst nu, kommer börja känna någonting där i nageln. Och jag vet inte vad det är. Det kan vara tydligare för dig. Det kan vara tryck, värme, kyla, pirrning. Och hela handen börjar kännas annorlunda jämfört med den andra. Jag vet inte hur, men du märker det tydligare för varje andetag.
Skillnaden blir bara tydligare och tydligare. Föreställ dig att du befinner dig utanför en trygg plats. Det kan vara en fantasiplats, det kan vara en plats som finns i verkligheten. Men du vet instinktivt att du är trygg. Och det spelar ingen roll om det här kommer till dig som en dagdröm eller en fantasi eller tankar. Eller du är i din kropp. Så du föreställer att du ser ut genom dina egna ögon. Det är dag och det är ljust. Du känner dig lugn och trygg. Det är grus på marken. Och framför dig så ser du det här trygga området, den här trygga platsen. Och du kan inte helt se allt som finns där. Men du kan se människor som går runt och städar och bär saker. Och du kan ställa dig själv frågan, vem eller vilka är det här? Ja, det är olika typer av människor. Människor som ser bekanta och trygga ut. Men ändå känner du inte igen dem helt och hållet? Det här är delar av dig. Olika versioner, olika situationer, olika delpersonligheter. Helt naturliga delpersonligheter. Som vi alla bär på. Alla har vi en yrkesroll eller en roll som vi går in i ibland eller flera. Det kanske finns en kockversion av dig. Det kanske finns en snickarversion av dig. Det kanske finns en sportig version av dig. Och en av de här versionerna av dig kommer fram till dig och du ser att det är en version av dig med motsatt kön. Motsatt kön eller motsatsen till hur du identifierar dig. Och den här personen ser vänlig ut. Och vinkar att du ska komma. Och du förstår direkt att den här personen vill ha hjälp med någonting. Och när du kommer in till den här trygga platsen så ser du att mitt i där så finns sängen eller platsen där du ligger, där du sover eller där du skulle vilja sova, där du tror att du skulle sova bäst eller där du sover bäst. Det spelar ingen roll. Det står en säng där och i varje hörn står en person, en version av dig. Och du kan se här nu att de här personerna, det är som en blandning av alla trygga människor som du har mött. Alla trygga människor som du har överhuvudtaget stött på. Eller som du kan tänka dig. Även de fiktiva personer, de påhittade personer från sagor och berättelser som du har föreställt dig. De finns i de här versionerna av dig som står där i vart sitt hörn av sängen och håller i ett lakan. Håller i lakanet i var sitt hörn. Och den som kommer och hämtar dig signalerar åt dig att du ska lägga dig i sängen. Och innan du vet ordet av så ligger du där.
Och du tittar till höger och till vänster och ser de här välvilliga ansiktena titta ner på dig. Du tittar mot fotändan och ser två till varma, härliga, vänliga personer. Härliga versioner av dig som vill dig väl. Och när du ligger där i mitten av lakanet så drar de lite grann i varsitt hörn och håller en jämn spänning. Och för dig så kan det börja kännas lite grann som att du ligger i en hängmatta. Du kan känna att lakanet lyfter dig lite grann. Även om inte helt från madrassen så du kan känna hur de här varma, trygga personerna håller dig med hjälp av lakanet. Bär upp dig, ger dig stöd. Någonting att falla tillbaka på. Och om du kommer tillbaka till kroppen där du ligger just nu och bara känn ryggen. Känn kroppen. Och när du föreställer dig att du ligger i en hängmatta så kan du börja känna sensationer som påminner om det. Du kan känna ett lätt tryck mot ryggen. Och du vet att det här är de här fina personerna utav dig. Och plötsligt så blir det tydligt för dig att det här inte bara är delar av dig, utan det är alla människor som du har mött som på något sätt har fått dig att känna trygghet. Känna att de är vänliga. Vill dig väl. Och inte bara de människor som du har mött, utan de människor som du har läst om i romaner. Om människor, figurer som du läste om i serietidningar när du var liten. Figurer i sagor och berättelser. Och du kan känna någonting i ryggen, någonting som håller, någonting som stöttar dig. Och från och med den här stunden, för varje dag och på alla sätt, så känner du den här känslan av att vara hållen om ryggen. Och känslomässigt kommer det bli så för dig att för varje dag och på alla sätt så bara fördjupas din kunskap om dig själv. Fördjupas din kunskap, din känsla av att vara hållen, av att ha någon med dig som uppmuntrar dig, som tror på dig, som tycker att du är viktig och värdefull, som uppmuntrar det du är, den du i sanning är, och vill bara att du ska få uttrycka dig och ska få tolka livet på ett sätt som gör dig lycklig. Att du ska bli fri. Så fri som du bara kan. Och du blir det för varje dag. Så märker du alla de här positiva sakerna blir bara starkare och starkare. Och faktum är att du direkt efter den här sessionen kommer att känna skillnad. Och har du somnat så kommer du känna skillnad imorgon. Och det här gör att du sover gott varje natt tills du vaknar den tid du behöver och är utvilad och har haft en god sömnkvalitet. Och ditt undermedvetna vet precis vad jag pratar om. Även om ditt medvetna sinne
kanske inte alltid gör det, så har jag använt ett språk som ditt undermedvetna förstår. Bakgrundsmusiken kommer fortsätta i cirka 10 minuter. Om du vill komma tillbaka till fullt medvetande och göra någonting annat, så kan du bara räkna från 1 till 10. Det var allt för mig. Jag låter musiken rulla och önskar dig en god natt. Hej då.